Hej och välkomna. Vi befinner oss på Lärarförbundets kongress i Stockholm. Det är dag 2 och jag har 2 kongressombud med mig här idag för att vi ska prata om hur medlemmar i fristående verksamhet ska organiseras i förbundet. Förbundsstyrelsen har kommit med ett förslag. Berätta kort om vad det förslaget innebär. Det är svårt att berätta kort, men det är stora förändringar om man tar det helt fullt ut. Men den största förändringen är väl att de lokala avdelningarna kommer inte längre att ha samma ansvar eller ett ansvar överhuvudtaget för medlemmarna som jobbar i de fristående verksamheterna ute i kommunerna och regionerna. Du håller inte med om det här förslaget som ligger nu. Vad är det du är kritisk till? Det är många olika frågor, men jag skulle säga det främsta problemet som vi har diskuterat i Stockholmsavdelningen, det är ju demokratiproblemet. Att det nya förslaget innehåller en väldigt luddig förklaring till hur man ska kunna se till den här medlemsgruppens behov och hur medlemsgruppen även ska kunna påverka förbundet. Idag har vi en organisation med avdelningar där varje avdelning har en styrelse. Styrelsen kan sedan påverka och vara lite nagen i ögat på förbundsstyrelsen. Det finns inte det här nya förslaget, utan då är det ett form av råd som ska vara rådgivande. Men när man utses till det här rådet så utses man på sin arbetsplats. Och någonstans ska du arbeta då på din egen tid. Och då ser vi en svårighet. Att vem kommer ta den här rollen? Vem kommer ta den här platsen? Och hur kommer de kunna påverka? Så om du ska sammanfatta, vad är farhågan då? Att vi får en medlemsgrupp som inte syns och hörs. Men du Per, du bifaller det här förslaget. Hur tänker du? Jag ser samma farhåga, men jag ser ju att det redan är så runt om i landet. Vi har olika avdelningar som hanterar det på olika sätt. Så det finns kommuner och regioner där de som jobbar fristående och privata verksamheter inte syns och hörs idag. Jag ser det nödvändigt att vi fattar ett beslut att komma vidare i en förändring i förbundet i hur vi jobbar med det här. Och det finns brister i det här förslaget, men jag tycker också att det finns öppningar i det som gör att vi allt eftersom kan skruva i det för att få de här bitarna som du oroar dig för att fungera. Här inne när det var en paneldebatt här tidigare så fick du en spontan applåd och någon busvissling när du formulerade dig kring fackets roll. Berätta. Nej, men det handlar väl om att den nya organisationen kommer göra att vi går från att vara en förtroendemannaorganisation med medlemmar till att bli en organisation där vi mer kommer fungera som ett försäkringsbolag. Ett försäkringsbolag som rycker ut när det behövs till arbetsplatserna. Och då kommer det vara anställda ombudsmän som rycker ut och inte förtroendemän. Vad är problemet med det då? Det är någonstans med vad är ett fackförbund? Ett fackförbund är ju fackförbundets medlemmar och det är medlemmarna som ska hjälpa varandra och representera varandra utifrån stadgarna i förbundet. Det blir konstigt om vi ska ha anställda som går FS... Ja, hur ska man uttrycka sig? Vi har anställda som gör det FS säger att de ska göra, men de får inte ta några egna initiativ, de kan inte ifrågasätta, de kan inte ta med sig någonting när de är ute, utan de ska bara göra det de blir tillsagda att göra. En förtroendeman har en förtroendeposition, får föra fram, ta med, lyfta problematik till sin avdelning, diskutera med styrelsen med mera. Vad tänker du om det resonemanget? Nej, men farhågan finns där hos mig också. Hur stark tjänstemannaorganisation har vi och hur stark förtroendemannaorganisation har vi? Och den frågan finns i alla fackförbund och politiska organisationer, så att den, och kommuner och landsting och så vidare. Så det är ju ingen ovanlig fråga. Men vi som är förtroendevalda lokalt ute på de här arbetsplatserna, vi måste ju gemensamt också bevaka att det fungerar på det demokratiska sätt som det ska göra. Så att balansen är viktig där. Men det viktigaste för medlemmarna i ett första läge, det är att vi säkerställer att man får en snabb och riktig service när man behöver hjälp. Och för den vanliga medlemmen så spelar det ingen roll om det kommer en förtroendevald eller en ombudsman. Därför det är Lärarförbundet som kommer. Men sen måste vi jobba hårt med att bygga upp en förtroendemannaorganisation som blir stark inom de här olika strukturerna som kommer att skapas, för det kommer att bli olika.